vem är det egentligen man ser när man tittar sig själv i spegeln? Vad är en människa? Vad är det viktiga med att vara människa? Hur ska man förstå sig själv och andra? Ja, det är ju sånt som litteraturen har försökt reda i många hundra och tusen år. Och inte har vi kanske kommit fram till hela sanningen. Men vi har funderat mycket på det. Och inte minst gjorde man det under 1800-talet. Hur funkar det egentligen? År 1900 kom den här mannen, Sigmund Freud, med ett epokgörande verk, Drömtydning. Där han talade om hur han uppfattade människan och hans idéer som hade mycket att göra med den här divanen dit hans patienter kom och berättade om sina drömmar. Jo, för Freud han menade att väldigt mycket av det som är en människa, det är alldeles oåtkomligt och omedvetet för oss. Men mycket av det som är just omedvetet och oåtkomligt påverkar oss otroligt mycket i vår vardag. Och ibland kan våra drömmar hjälpa oss att förstå oss själva bättre. Och därför är det viktigt att fundera över drömmar och över felsägningar och sådana saker. Ja, så här tänkte Freud. Vi är människor och vi försöker förstå oss själva. Men det är inte alldeles enkelt. Därför att den allra största delen av oss, den kallar Freud för detet. Den är alldeles omedveten. Vi består till största delen av saker som vi faktiskt inte har ett enda dugg koll på och inte kan ha koll på. I det omedvetna detet, där finns upplevelser och minnen till exempel från barndomen men också längre fram, sånt som vi plockar undan, och där finns våra drifter, libido, sexualiteten och aggressionen. Två livsnödvändiga drifter utan vilka man inte överlever. Men två drifter som också kan gå över styr och hålla oss spratt. Särskilt som vi inte har koll på dem. Ja, och det har vi ju inte. Eftersom de så att säga härbärgerar i vårt omedvetna. Eller som det ibland kallas, vårt undermedvetna. Vårt medvetna jag, som alltså är en liten del av det här, kommer inte åt det omedvetna. Inte på något lätt sätt i alla fall. Jaget försöker hantera att vara människa, och där kommer överjaget in också, som är så att säga idéer om hur vi ska vara, som har bibringats oss av samhället, av föräldrar, av kyrkan, ja helt enkelt av andra. Så jaget som ni ser är en ganska trängd historia. Ibland kan det omedvetna poppa upp genom försvarsmekanismerna, genom det här gallret. Och det är därför drömmarna är så viktiga, bland annat i drömmarna, men kanske också i felsägningar eller irrationellt beteende. Det är små saker som pilar förbi stängslen och som berättar någonting om vad vi egentligen bär med oss. Och kan vi få koll på det här, kan vi arbeta med de här sakerna, då kan vi kanske få lättare att förstå oss själva och också hantera det som har blivit tokigt. En annan bild för det här, det är att beskriva jaget som ett sorts litet isberg som flyter omkring i oceanen. Med en liten bit ovanför ytan medvetet. Men det allra mesta av både jag och det och överjaget som håller koll på alltihopa ligger i det omedvetna. Ibland talar man också om det förmedvetna, sånt som ligger lite ytligare, som vi har lite lättare att få kontakt med än det som verkligen är helt i det djupa och fördolda. En annan bild som kanske är lättare att förstå, det är den här bilden. Ja, det är samma isbergsbild, men den är helt enkelt snyggare ritad. Och så får ni lite franska på köpet. Den är tagen som de andra bilderna från Wikimedia Commons, så att man får använda dem. Så vad händer när man tar med sig Freud till bokhyllan? Ja, eller Freud när man skriver böcker i alla fall. Ja, det kan hända mycket. Och det gjorde det också i början av 1900-talet. Och till nästa lektion ska ni läsa texter av två författare för vilka Freuds teorier fick väldigt stor betydelse. Den första av dem är irländaren James Joyce. Den här romanen, Ulysses heter den på engelska. Odysseus heter den i svensk översättning när den kom första gången på svenska 1946, tror jag det var.
Nu har den kommit alldeles färsk från trycket i en ny svensk översättning. Erik Andersson, han har ägnat 4 år åt att översätta James Joyce Ulysses. Så här ser Erik Andersson ut. Och recensionen är lyriska. Joyce har fått svenska som modersmål, men faktiskt så har man låtit romanen heta Ulysses, precis som den heter på engelska. Och det där känner ni igen. Odysseus, det var ju en grekisk figur, en figur från den grekiska mytologin. Och Joyce, han använder mycket medvetet Odysseus i den här romanen. Fast den utspelar sig inte alls i Grekland, den utspelar sig en dag i Dublin. Den 16 juni 1904, när den lite luggslitne figuren Leopold Bloom vandrar runt och tänker på saker och ting. Och det är det Joyce är intresserad av. Att Leopold Bloom tänker på saker och ting. Det finns liksom 3 skikt i den här romanen. 3 sorters händelsenivåer. Det första är ju förstås det som händer Leonard Bloom. Han går runt den här dagen, ja, han vaknar och han badar och han äter en njure till frukost. Och han går runt på stan och han träffar några barflickor och han går på en strand och ser en kvinna och masturberar när han ser henne. Och det kan jag säga, det var inte kritiken någon emot när boken kom ut. Ja, och så småningom så trillar han i säng sent fram om kvällen hos sin fru Molly, som faktiskt får avsluta själva romanen. Ja, det är vad som händer. Det är en dag, det är den första nivån. Men den andra nivån, den innefattar mycket mera, för James Joyce, han har försökt skapa hela Leopold Blooms, och till en del Mollys också, inre. Hur de tänker, allt det de funderar på, hur tankarna flyger och far, allt under det att den här dagen går. Och där kan ni ana Freud, för Joyce är det kanske viktigaste, inte det som verkligen blir sagt, utan det som tänks, det som sägs fel, felsägningarna, förvirringarna, det som i själva verket avslöjar vad som finns inne i människan. Allt det här som röjer sig, eller som döljer sig snarare i det omedvetna eller i det förmedvetna. Den tredje nivån, den sista nivån, det är likheten med Odysseen, där James Joyce leker med Odysseus äventyr, fast där Odysseus träffar vackra sirener, där träffar Leopold Bloom lite sådär halvsaviga barbrudar. Nåja, men han gör det i alla fall. Och det här har givit då boken sin kanske stora kultstatus, att det finns så mycket i den. Det är få som har läst hela Ulysses. Jag har inte gjort det. Men jag har läst delar. Och de gillar jag. Och nu ska det bli intressant att höra vad ni tycker och vad ni får ut av de texter av Ulysses, ur Ulysses som vi kommer att läsa. Och här gäller det att fundera över hur det här med det omedvetna, det undermedvetna, det förmedvetna poppar upp och fram och kring och runt i människan och hur Joyce försöker beskriva det i sin bok. Joyce alltså. Men han var inte ensam. Det fanns andra som förstås som inspirerades av Freud också. Och den andra texten, eller den andra författaren vars texten ska läsa till nästa lektion, det är fransmannen Marcel Proust. Han skrev en enormt lång dikt, vad ska vi säga, prosasvit som heter På spaning efter den tid som flytt. Här har jag de 2 första delarna. Det är de som de flesta har läst. Swans värld och I skuggan av unga flickor i blom. Det finns de som har läst alla. Det finns de på Östra Real som har läst alla. Ett mycket exklusivt sällskap. Tror ni jag tillhör det? Kan ni få fundera på. Proust, han använder ett annat sätt och tänker på andra sätt kring det här med människan och det undermedvetna och vad som röjer sig i oss. Marcel Proust, som var en ganska ynklig och bedrövlig själ egentligen, han låg mest i sängs och var sjuk, ja, och skrev. Han var intresserad av det som döljer sig i människan. Han menade, precis som vi ofta tänker nu också, i enlighet med Freud, att det vi har varit med om, det lagras i oss även om vi inte riktigt kommer ihåg det. Det är som om hela människan är en enda stor minnesbank. Det är bara det att vi har glömt vad vi la allting, så vi kommer inte åt det. Och då kan man laborera med det här, och så kan man på något sätt ibland
utan att ens veta riktigt hur det gick till kanske, komma åt ett sånt där minne. Ni ska läsa en väldigt berömd passage ur den här första boken, Swans värld, där Swan, eller huvudpersonen, sätter sig ner och dricker en kopp te. Och helt plötsligt öppnas en värld. Mm, har också med Freud att göra. Proust och Joyce, två giganter i litteraturens värld. Jag kan inte säga att det kanske är någon som har riktigt följt efter dem, men de öppnade dörrar. Och vinden genom de där dörrarna har susat runt i litteraturen sedan dess.